Vi ska träffa två kvinnor som möttes för första gången på ett 12-stegsprogram för narkomaner. Idag, 20 år senare, är de bästa vänner och jobbar dessutom tillsammans som ledarutvecklare. Ja, och de driver den populära podden Sårbar och Superstark ihop. Vi säger välkomna till Mia Törnblom och Yvonne Brokvist. God morgon, vad kul att se er. Ja. Tack för att vi får vara här och god morgon tillbaka. God morgon. Ja, det är verkligen härligt att se er och inte bara ha er i öronen hela tiden när man lyssnar på podden. Hörrni, som vi berättade i början, vilken resa ni har gjort tillsammans. Ja, nu är det vår verklighet och det är ju ganska länge sedan som vi träffades. Men om man tänker efter på att man dagligen får arbeta tillsammans med någon som man också har som sin bästis, så är ju det helt fantastiskt. Så är det ju. Hur kommer, nej, men att ni hittade varandra som bästisar, var det, hur blev det så? Ja, alltså så här, jag tror att det började med att du gick ju lite före mig. Mm. Du hittade till din nykterhet och så. Och när det var dags för mig så träffades vi. Och jag vet att jag kände när jag träffade Mia att alltså det var skönt att inte ha varit ensam om och ha gjort så mycket tokiga saker. Och ändå var, alltså hon är en väldigt skön person, hon var samma då ska jag säga, precis samma. Det är ingen större skillnad, lite klokare kanske. Så. Ja, faktiskt. Ja. Mm. Men vad vi också verkligen fastnade för, det var ju det här att vi vill göra någonting åt det. Vi vill göra en förändring, vi vill liksom... Men alltså så här, jobba med oss själva och liksom bygga någonting framåt. Så. Och mycket ge vidare. Det delar ju mycket att vi vill ge. Och är det så sen podden kom till? För hur ni fann varandra, okay, det förstår man. Och sen, när kom ni på att det här är nog ett bra ämne för en podd? Ja, men så här. Hon har ju vägrat allt som syns utåt. Alltså vi jobbar ju tillsammans varje dag, men folk vet ju inte det för att jag har tagit den arenan vad vi sprider utåt, om man säger. Men det som hände nu var ju i och med när pandemin slog till och vi märkte båda att vi fick så otroligt mycket mer mejl och telefonsamtal och människor hade det tufft på olika sätt. Ovissheten eller ekonomiskt och sjukdomen och så. Och då fick du ett varför för första gången. Så att jag kände att jag hade haft en podd och det var helt ömsesidigt att den var klar över. Men jag gillar poddandet. För fördelen med podd är också att man inte ser människorna, att man verkligen bara kan lyssna, känna igen sig. Att det är ett häftigt medie. Så. Och då så var det för dig så här, jag är med. Och jag var helt chockad. Jag tänkte så här, nu jävla måste jag passa på, för det här kan ju gå över. Men då tror jag att du tänkte att det var 4-5 avsnitt. Nej, jag tror till och med att du sa att det var 4-5 avsnitt. Det är lite så vi jobbar. Men det är vad de nu 54. 54. Ja, precis. Mm. Men det är fantastiskt att få göra det här tillsammans. Och det är som, vi har ju då gäster ibland som pratar sårbarhet. Och sen är det antingen vi två då och vår producent som då går igenom sitt självledarskapsprogram nu och delar med sig väldigt generöst. Och när vi sitter där så är det så häftigt för att då tittar jag på Yvonne när hon ska börja prata och så säger hon så här, det jag tänker också. Så, här, så känner jag så här, blir man helt nöjd. Eller någonting extremt mycket smartare och jag blir imponerad. Så att det är rätt häftigt att få göra det här ihop. Och det är samma för mig. Trevligt att det är så, att det inte är så här, varför säger du så då? Nej, men det är utvecklande. Och det är, för vårt arbete som ledarutvecklare, där gör vi ju inte det tillsammans. Nej. Utan du har dina, jag jobbar med grupper och individer och jag har mina. Men nu gör vi ihop någonting som är till för alla, inte bara ledare. Nej. Innan vi går vidare måste jag också då bara vända mig till dig, Yvonne, och säga tack för att du kommer till oss. För jag hörde i podden att det fanns en viss förväntan och spänning i att vara med i tv. Men du trotsar den nervositeten, eller vad man nu vill kalla det, är här. Tack för det. Och då så går vi vidare. Och ändå ska jag spinna vidare på er podd. Ja. Ni frågar alla gäster, som ni nämnde, är många. Vi har hört Agneta Sjödin, Anja Persson, Alice Bah Kuhnke, Camilla Läckberg, med många, många flera. Mm. Så säger ni alltid så här, oftast i alla fall. När är ni som mest sårbara? Mm. Varsågod, nu får ni svara på den frågan. Ja, och då ska jag säga att det här är ju någonting som vi båda har jobbat med. Men om jag tittar på så har det alltid varit kopplat till mina starkaste rädslor. Och de starkaste rädslorna jag har haft har varit rädd för att misslyckas och rädd för att inte vara omtyckt. Och i de situationer där ambitionen är som starkast, alltså de jag själv tycker mest om, då blir det ju naturligt liksom en rädsla att
inte får vara med eller inte blir vald eller vad det är. Och också på samma sätt när man då gör en prestation som är otroligt viktig för en, så blir ju det en mer sårbar handling. Så att det är ju bara sårbart om vi riskerar någonting, alltså att bli avvisad eller uppfattade som korkade. Men sen är det viktigt att skilja på sårbarheten som vi utsätts för, vilket vi ju många kan uppleva nu i och med den märkliga tid vi befinner oss i, och den sårbarhet som vi pratar om, där vi har modet nog att själva utsätta oss för. Så det beror mycket på insatsen? Absolut, ja. Därför att om du, så att samma liksom händelse kan vara jätteutmanande och modigt för dig, men betyder ingenting för dig. Men ni har ju då en väldigt stark relation. Ja. När har ni varit sårbara gentemot varandra? Alltså jag skulle nog säga att i början av vår relation, i och med att en av de sakerna som har varit mest sårbara för mig, det är att komma nära någon och vara helt öppen med vem jag är. Och då i början av våran vänskap eller mentorskap eller vad det var, så var jag tvungen att berätta allting om mig, och vi blev vänner, och det var nog det mest sårbara till att börja med. Ja, men det var lite, du sa ju det också, att så här, du bestämde dig för att välja att ha tillit till mig. Ja. Inte att du hade tillit, nej, utan det var ett beslut du tog. Och så tänkte du att jag kan inte skada dig mer än vad du har skadat dig själv. Så det är ju extremt liksom utsatt. Ja. Så att det kan vara i stort och det kan vara i litet. Så. Och det är därför också man ser ibland. Ibland gör man någonting som har varit läskigt och man är väldigt sårbar. Och det är inte förrän efteråt man ser att det där gjorde mig mycket, mycket starkare. Så belöningen, det tar lite tid. Tyvärr. Ja, exakt. Men har man gjort det ett par gånger så vet man. Ja. Så då blir det. Då har man det med sig. Och då vågar man lite mer och så utvecklas man lite till hela tiden. Och vinsten är ju att man slipper... Alltså, ju mer mod att visa sig sårbar, ju mindre sådana situationer blir, ju mindre betyder, ju mer förstår man och ju mer växer man, ju mer närvarande blir man. Man släpper självcentreringen, man kan njuta. Vi kan sitta här och ha kul nu under tiden, inte bara så här, efteråt så här, hur gick det? Ingen aning, jag kommer inte ihåg någonting. För det är det som är skillnaden när det är för läskigt. Så att vi vet att det är okej även om vi säger fel saker eller ställer till det, och vi hoppas att folk är intresserade av självledarskap, för det är det som är vårt nörderi. Liksom. Men det är också okej även om vi misslyckas. Vad har ni fått för respons på podden? Tar folk till sig det här då? Ja, vi får jättemycket liksom tips, och också de gäster som har varit generösa och modiga har varit med. Och just nu då så är det ju mycket vår producent som då var producent, stackaren, och nu är en del av podden. Det kanske han inte heller var med. Han fick inte välja det, men nu trivs han där. Och då är det ju väldigt mycket att de känner igen sig i hans resa, när han tittar på sin motivation, sina, liksom, sin personlighet. Och sina, För även om vi också delar med oss på ett sätt som gör att men det blir lite tillgängligt, det vi jobbar med, så att vi inte bara sitter som experter, så är vi ju lite mer experter och har jobbat länge. Och han ställer jättebra frågor så att vi blir utmanade. Ja, han håller liksom inte med, utan faktiskt, han vill veta mer. Precis. Jag fick en kråka i halsen, men det... Då får jag säga, tack så mycket för att ni kom hit. Ja, men tack för att vi fick vara med. Och tv-intervjun gick väl helt okej? Ja, men jag är glad. Vi fick ge och vi hade det bra. Precis. Tack. Stort tack. Tack.